Ja, men Henke, det är mycket glada miner och mycket känslor sådär nu när säsongens första seger är så väl bärgad. Kan du bara sammanfatta liksom, vad är det som rör sig i kroppen och huvudet just nu? Nej, men det är som du säger, mycket glädje, mycket känslor. Tycker det är otroligt starkt av laget att kunna komma tillbaka när vi lägger under med 3-0 i matchen men ändå kunna vända och vinna och visa på en jävla karaktär i laget. Och det är som, ja, men som sagt, mycket känslor och det är lite lättare axlar, så det är skönt. Ja, det var minsann ingen lätt väg till den här segern. Underläge med 3-0 i början av andra perioden. Vad känner du och tänker du just då? Det är klart att man 3-0 i baken är aldrig bra läge. Liksom. Någonstans känner väl hela laget att vi liksom, vi gjorde bra saker ute ändå. Vi skapade lite långa anfall på dem och kände att vi vann mark med matchen gick. Så det gäller bara att vi fortsätter att tro på oss själva och tro på att spela det vi har. Och det betalade sig av idag, så att, det var otroligt skönt att få med sig 2 poäng hem i alla fall. Vi får ju till en reducering sent i andra. Hur viktigt tror du att den reduceringen är för utgången av matchen sen? Nej, men det är jätteviktigt, visst är det så. Det är ändå skönt att gå in med 3-1 för sista, 1-3-0. Så att jag tror det är viktigt då att vi fick in den där i slutet av andra och kunna få lite momentum och kunna bygga vidare på det. Så att det var viktigt och skönt. Och sen även att vi ser att släppa den här lilla måltorkan som vi haft, så att, eller torkan, men det som inte har studsat in. Skönt att få lite ett grismål också, så att, det var skönt och viktigt. Vi gör 3-2 i början av tredje i powerplay. Sen så känns det som att man nästan bara går och väntar på att vi ska göra 3-3. Vi skapar ju jättemycket chanser. Pucken studsar och far överallt. När sen det kommer 3-3, vad händer då? Vad händer då? Vi känner att vi inte är nöjda. Vi känner att vi har mer att ge. Vi vill bara framåt. Vi har jävla energi i laget och ja, men go liksom. Och då vill man bara fortsätta spela och kunna göra det. Gå för 4-4 och vinna matchen. Och ja, man är lite tom. Det var energitappen efter matchen, känner man. Det var jävla gött att få vinna och som sagt, det är mycket som släpper, så att ja, men som sagt, man vill bara framåt hela tiden då när man känner att man har momentum i matchen och alla gubbar krigar allt vad vi har där ute hela tiden för varandra, och så att det är otroligt skönt. Ja, men det går ju till straffar. Du får chansen att skjuta våran 6:e straff i ordningen. Det var, och ursäkta språket, fan inget snack om saken. Nej, den satt fint. Jag hade bestämt mig ändå ganska tidigt, så att det var skönt att den ser jag gå in. Jag hade som sagt försökte bara, visst att isen var lite dålig, så tänkte jag, dribbla finns inte idag. Så att det var bara att försöka trycka dit den i gubbhörnet. Och, det var otroligt skönt att se den gå in. Ja, och ett lyckligt slut på den här eftermiddagen. Och nu blir det en match till. Vi hoppas att tjejerna säkrar dubbelsegen till Linköping och Östergötland här nu ikväll. Ja, men exakt. Det hade varit skönt för Linköping att få 2 segrar upp i Leksand. Så att, vi går för det.